Vi har uppgift 3327 som är en liten knepig uppgift. Vi har en damm står det här och den här dammen rymmer 500 000 liter. Här har vi 500 000 liter vatten. Och den innehåller y liter gift också. 500 000 liter vatten och y liter gift. Men det här är inte konstant därför att det sker någonting. Det kommer in vatten och det flödar ut vatten och det står att det är med samma hastighet. Det står att det är en tiondel av dammens vatten som rinner ut varje år samtidigt som samma mängd vatten rinner in. Och det som rinner in är samtidigt 1 liter gift på den. Alltså det vatten som rinner in, de här 50 000 litrarna innehåller 1 liter gift, fick vi veta. Och det är ju då välblandat vatten som rinner ut här. Det är både gift och vattenblandat. Vi ska försöka att ställa upp en differentialekvation som beskriver hur den här giftmängden ändras, förändringshastigheten av mängden gift. Och då tänker jag så här. Det som kommer in, jag måste liksom tänka i vad som kommer in och vad som kommer ut. Det som kommer in, det var ju då en blandning där vi har 1 liter gift på 50 000 vatten. 1 liter på 50 000, då blir det här liksom giftkoncentrationen, kan vi tänka oss. Så vill jag veta hur mycket gift som kommer in per tidsenhet så blir det ju den giftkoncentrationen gånger den volym som kommer in. Så det där är ju en liten promille av gift i själva vattnet. Men det ska jag ta och multiplicera med 50 000 för att få veta hur mycket gift det faktiskt kommer in per år. Vad är det som kommer ut då? Ja, då får jag ju tänka så här att i det här välblandade vattnet så finns det y liter gift. Y liter gift delat på 500 000 vatten. Det blir ju då koncentrationen, den promillehalten gift som vi har på det som kommer ut. Och det ska ju gångras med 50 000, för jag vet att det är 50 000 liter som rinner ut per år. Och därför får jag tänka här att vi får en diffekvation som blir så här. Förändringen är ju det som kommer in, det ger en positiv förändring. Det som rinner ut ger en negativ förändring. Och sen kan ju det här förenklas lite grann. Det blir ju 50 000 delat med 50 000, det är lika med 1. 50 000 delat med 500 000 blir ju 0,1. Så att själva diffekvationen kan förenklas på det där viset. 1 minus 0,1 y.